Ryan Lash. Carter Camper. Ja du, gud vad svårt. Oj, poängkung. Jag skulle faktiskt kunna tänka mig att det blir Karlqvist. Einar Emanuelsson. Tambellini. Ryan Lash. Kanske tråkigt men jag säger nog Lash faktiskt. Fan, jag vet inte. Jag vet inte. Det står helt stilla i huvudet. Vem kan det vara? Men jag tror Tambellini i Rögle. De brukar ha ett bra powerplay. Han är både bra på att passa och skjuta. Så jag sätter mina pengar på han. Ryan Lash. Nej, men alltså vadå? Typ Lash brukar alltid vara uppe och i toppen. Så att han vinner väl i år igen.